spridarna. Då har vi tagit bort spridarna. Och i här ska vi ha en kopparpackning. Där är vi. En kopparpackning långt ner. Ja. Nu ser vi så här. Så. Där har vi nya och där har vi gamla. Så. Då gjorde jag. Använde en eke från cykeln. Den här. Så. Ska vi se om vi kan släppa ner den lite försiktigt och byta ut. Kopparpackning här i. Det hamnar på platsen nere. Ser man. Ja, där. Där nere ligger koppen. Och sprida den. Köpte jag en sån här packning. Ja. Nu ska vi sitta. Där. Det tror jag. Och sen den där packningen köpte jag med en svart bit plastpackning ser ut som, men den ska sitta uppe tror jag. Spridaren sitter ju så här. Jag ska ner i hålet här sen. Så ska den bli tätt och fint. Den sitter ju sådär. Som den där spridande ska sitta.